Det är ett nytt förhör igång. Jag säger det är fortsatt förhör med Josef Mohammed. Och det är kammarklagare Elina Trebeck Claesson som ställer fråga. Ja. Och det här är också meddelandet vi har tittat på förut. Den 5 april 00.28 så skickar Solid Martini, som vi påstår är Ahmad Al-Hajj, till Aysedil, som vi vet är Attila Khan. Vi ska flytta dit bilen, så ska de kampa Zäta och Våria. Så undrar man om det är backarna i Grope. Och du har ju redan sagt att Våria är inte du, men jag ställer frågan en gång till, eftersom det är en sån speciell kombination att just Zäta, som din kompis Ali har vidgått att han kallas, och just Våria, som du har kallats, menar jag, skrivs om här. Men det är inte ni, er man talar om här. Jag kallas inte du. Nej. Sen så vet jag inte hur uppmärksam du var när min kollega gick igenom det här tidigare via Lis förhör i morse om den här 765-man som Ahmad Al-Hajj då, eller Soli Martini, den 3 april skriver om och frågar om Attila man kan lösa. Jag tänker inte visa det en gång till, för vi har redan sett det idag. Och Attila sen anvisar att man kan hämta upp i Tuve och skicka bilder från en busshållplats i Tuve bland annat. Och skälet till det är ju att det finns uppgifter om att Attila skulle ha lämnat leksaken och maten till ungarna. Att du skulle kunna vara en av ungarna tillsammans med Ali då. Är det någonting du vill kommentera? Det tror jag. Nej. Det finns ju också uppgifter om att det här vapnet då som tappas bort, och också att andra vapen har försvunnit. Är det någonting som du känner till, att det har försvunnit några vapen från några som du känner? Nej. Nej. Jag tänker på de här bilderna av ghost-konversationer som min kollega visade här tidigare. Jag vet ju också att Attila har pratat om att den som kallar sig för Nigga Y skulle vara du. Hur vill du kommentera det på något sätt? Lite ja. Det är inte det. Så det här att man har blivit jagad i skogen och att man tog Florian och allt det där. Det är ingenting som du känner till någonting om överhuvudtaget? Nej. Nej. För du frihetsberövades av det här i samma veva för ett grovt narkotikabrott, eller förlåt, för ett grovt vapenbrott just. Så man misstänkte i alla fall att du hade någonting med detta att göra, men det var inte så. Ja, jag var frihetsberövad, ja. Mm. Vad frihetsberövades du för då? Grov vapenbrott. Mm. Och vad var det för vapen då? Jag vet inte. Nej, okej. Okay. Så det hade ingenting med det som min kollega visade det här tidigare att göra då? Nej. Nej. För även, nu blir jag lite osäker. Visst var det något spår även där på? Vad var det? Ja. Det var något fingeravtryck på påsen där. Den här påsen som min kollega pratade om tidigare. Är det någonting som du vill kommentera och förklara? Det är inget konstigt med det att mina fingeravtryck är på en påse. Nej, fast i anslutning till ett vapen som hittas, tänker jag. Ja. Ja, och att man skriver om det här och det påstås att det är du som har skrivit de här meddelandena. Så, men vi tycker förstås att det stämmer väldigt väl överens. Men du menar att det har ingenting med dig att göra detta? Nej. Nej. Du, slutligen så har jag en fråga också om kommunikationen via toaletterna på häktet. Är det någonting som du vill, eller känns vid och vill berätta för oss om ifall du har gjort? Ja, jag har pratat några gånger. Mm. Vilka har du pratat med då? Andra människor. Mm. Andra tilltalade det här målet? Inte då. Förlåt? Han var inte det då. Han var inte det då? Han var inte misstänkt då. Nej, okej. Okay. Vem är det du har pratat med då? Han som sa det var jag. Det är kanske sent på dagen nu, men nu är jag lite trög. Jag förstår inte vem du menar. Han som sa att jag har pratat med han. Okej. Okay. Här tidigare i rättegången? Ja. Mm. Ni har pratat med varandra. Har ni pratat någonting om detta? Nej. Och du har inte skickat några meddelanden på något sätt till någon eller så via? Nej. Som har med detta att göra? Nej, då har kommit jag på någonting just nu. Men som sagt, jag kanske är lite trög i huvudet. Så jag ska återkomma lite och se om det är någon av mina kollegor som vill ställa några ytterligare frågor till dig. Så ska jag dubbelkolla lite också. Om det var något mer. Inte just nu. Nej, precis. Nej, det verkar inte ut som, förlåt. Nej, det verkar inte som vi har några fler frågor. I nuläget. Jag har ljud. Ja. Men då ska jag fråga advokat Johansson om han har någon frågat sin klient. Varsågod. Ja, tack. Prime. Du,
det här, bara det här med hyrbilen, du berättade om det här med AAA. Ja. Att den hyrdes så att ni skulle ha någonting att åka med. Är det någonting som ni har gjort i andra tillfällen? Har du varit med om det? Ska jag säga? Ja, det har hyrts 3 bilar inom loppet på 8 dagar. Ja. Vi hyr bilar så vi kan ha en bil att åka runt i. Men de hyrs inte för något brottsligt syfte. Det är ett massa bilar som är, eller massa ska jag säga, men 3 bilar i alla fall. Och nu får ni prata lite högre. Det är nog också för jag börjar bli trött. Men flytta lite närmare mikrofonen, snäll. Och det var likadant den här gången. Ja. Var det så? Okej. Okay. Du sa så här, jag tror på Åklans fråga till slut, att när det gäller den här handsken som man hittade med ditt DNA. Att först sa du att du kan ha tappat den, och sen så sa du att du tror att du har tappat den. Vet du att hur, kan det vara så att någon annan har fört in handsken i den bilen? Mycket möjligt. Jag vet själv inte hur den har hamnat där. Nej, du vet helt enkelt. Nej. Ja, okej. Okay. Bara det här med, jag vet inte, en liten detalj som åklaren hänger upp sig på. Hon säger att du sa att den här nyckeln som du hade, som du stoppade, och den du kontrollerades den 25 april. Ja. Att den låg i en liten plastpåse. Mm. Ja. Åklaren pratade om inplastad, men det var en liten plastpåse. Ja, det var en plastpåse. Okay. Mm. Och var den i den plastpåsen när den här personen så att säga glömde den? Ja, den var ju plastpåsen när han glömde den och när han fick tillbaka den. Ja. Nej, så tack. Mm. Ja, men jag ska då fråga om det är någon annan som har några frågor. Vi börjar med den salen där det sitter målsägande biträden. Någon som har några frågor där? Nej, inga frågor. Och då vet jag att i sal 4 finns det en fråga. Det är advokaten Johansson. Och då får vi ta, som då företräder med Mevlut Altunay, som vi riktar, eller sätter på mikrofonen där, så får hon ställa frågan till Josef Mohammed. Varsågod. Tack, då ska vi se. Då tror jag ljudet är på också. Juffe, som sagt, jag företräder Mevlut och jag har några frågor angående AAA, bilen. Ja. Mevlut har ju berättat att han blev ombedd att swisha 3000 kronor till det nummer som vi vet var Stefanis. Var det du som bad honom? Ja. Ja. Är det sen riktigt att du också gav honom 3000 kronor i kontanter? Ja. Ja. Enligt Mevlut så visste han inte vad den här swishen skulle vara till. Är det riktigt enligt dig? Det stämmer. Ja. Och enligt dig, har Mevlut haft någonting mer med den här bilen att göra? Nej. Nej. Tack, inga fler frågor. Tack. Jag ska fråga om det är någon annan i sal 4 som har några frågor. Det ser ut som vi hade en hand upp där till. Var det någon annan? Ingen annan. Nej, okej. Okay. Är det någon i sal 3? Advokaten Palm har en fråga som alltså företräder Ali Shanhan. Och vi sätter igång mikrofonen. Det tar en liten stund. Varsågod, advokat Palm. Ja, tack. Hej Josef. Hej. Hej. Du, jag tänkte bara fråga dig kort. Känner du till någon som kallas ZZE? Ja. Ja. Och då blir nästa fråga. Känner du till om det är mer än en person som kallas så? Jag vet att det finns en till person i alla fall i Biskopsgården som kallas Z eller ZZE. Ja. Är båda de här personerna som du nämner hemmahörande på Hisingen i Biskopsgården? Ja. Tack. Inga fler frågor. Och då frågar jag lite mer allmänt, för vi har ju personer med på annat sätt, om det finns några frågor eller om det finns några ytterligare frågor från åklagarna. Vi har en fråga, vi får återkomma om det innan vi har kontrollerat. Det finns en uppgift i förhör som vi skulle vilja ställa en fråga om, men vi vill även ha det i grundmaterialet, så vi återkommer gärna nästa förhandling om det går bra med ytterligare en fråga. Det kan vi inte, som sagt, vet inte vad det är för fråga, så kan vi inte tvinga att ställa den. Så vi är färdiga där med förhöret. Vi stänger av förhöret.